Jo, det är så att jag och en kollega, vi håller på med ett projekt som gäller sajter som Avpixlat och Fria Tider och allt sånt. Ja. Och det är ju väldigt många som är inne där och kommenterar. Ja. Du är ju en av dem, Malmöman 64. Ja. Har du fått ut de uppgifterna? De har vi fått ut. Nej, men alltså de har fasta servrar och barnen får inte lämna ut det. Vilka får inte lämna? Och jag har en säkerhetsklassad tjänst också i försvaret, så jag kommer att tänka vidare med detta. Okej. Ja, men du har i alla fall kommenterat under Malmöman 64. Ja, ja. Mm. Det är vissa kommentarer som är ganska så intressanta att ta upp. Du skriver ganska mycket om vapen och sånt. Om vapen? Nej, men jag bara sa att... Här har vi då en artikel som skrevs på Avpixlat den 17 juni. Liga med invandrarungdomar och åtal och svenmängd grova brott. Mm. Då går du in här på att det är bättre att beväpna oss etniska svenskar. Helst lite med Glock 17 det, men har inte sett så mycket brott det händer. Titta på USA, där är det fullt tillåtet att bära vapen. Jag köpte vapen när jag var på semester och så fick tillfällig licens. Varför tar du upp det här med att etniska svenskar ska beväpnas? Eller de, jag hade kunnat sagt hederliga människor, alltså, för det händer väldigt mycket brott. Ja. Och det var min kompis som skrev det som var inne på min sajt också. Mm. Sen så fortsätter du här med vapnen på Fria Tider. Ja. Där tar du bland annat upp, jag föredrar AK4 framför AK5. AK4 slår vem som helst med ett skott. Alltså om man diskuterar vapen så AK4, inte gör det mig nu? Ja, det gör. Tack, du får inte sända detta. Man frågar först, nej. Vi granskar dig som en politiker. Ja. Och det här är väldigt du berättar inte för mig att du intervjuade. Och det är inte jag som har skrivit det, det var min kompis som skrev det. Det får ta med han. Och det är många som har min dator, va? Min fru har min dator, min dotter har min dator. Men jag vet inte, du pratar mycket om att skapa beväpnade medborgargarden. Jag säger att om man inte gör något upp rösträtten så kan det bildas medborgargarden. Det är väl rätt så logiskt. Nu är det dags att beväpnade medborgargarden. Nej, var det inte schysst? Du sa inte till mig att du intervjuade mig för det första. Du är en folkvald politiker. Ja, men jag har inte skrivit det. Och det... du skriver om att beväpna. Nej, det är från min dator, men min dotter skriver också där. Du skriver om muslimer. Nej, då tar du upp avelskossor. Du nej, skriver om avelskossor. Hör du, Anders?